Vad tänker du föra mig? Jag tänkte ta med dig till mitt gömställe. Men först måste jag rädda mina vänner på gelatoniumfabriken. Gömställe. Jag har inte varit så här långt ut på ett tag. Det är en hel del träsksyra mellan oss och Morrisonas gelatoniumfabrik. De där skalbaggarna verkar inte ha några problem med det sura träskvattnet. Träskbaggar? Nej. Det är därför jag tänker rida på henne. Jag är tillräckligt nära. Rachel, hör du mig? Attans då. Min kompis. Vänta nu. Det här fanns inte på mitt konto sist. Det är för att jag la till vår gemensamma vän i Nefarious City. Okej. Behöver du en stråle som aldrig tar slut? Spana in negatronlasen, vapnet som kan skära igenom allt. Det talas om ett vapen som är så mäktigt att en enda stråle kan utplåna hela arméer med en enda knapptryckning. Och den heter Negatronlasen, lasen, lasen, lasen. Använd den för att förinta flera fiender i rad. Eller svep den lite lätt genom publiken. Kraften att utplåna ondskan ligger i dina händer. Kör på! Det är en kanondeal! Negatronlasen kommer att förändra ditt liv, jag lovar. Det verkar vara dimensionell distorsion i den där grottan.
slänger in i den där rev... grejen. Okej, Besserwisser. Vad är det här för ställe? Jag... en dimensionsficka. Kanske ett resultat av dimensionatorns förödelse. Vad får du allt ifrån? Det är Maynard, Morrisonas hjälprobot. Han måste kommit in genom revan på något sätt. Där är träskbaggen. Nej, göm dig inte! Oh. Den kan... Nej, men hej! Jag har dig! Kära Anmon! Maynard kanske kan leda mig till Morrisonas. Komma bort från syran. Kom igen, Maynard! Leta upp Morrisarna! Ursäkta mig! Se upp! Det är lugnt, det är lugnt! Du ser, ibland kraschar det inte. Och hans robotdjur genom dimensionerna för att bli stoppad av några pälsbollar. Så du har typ 9,5 sekund på dig att säga vad de är. 1. Ta det lugnt nu. Du ser, de letar efter Ratchet. Ska tala sanning. Ja, jag Bultan, jag tänker rädda mina vänner. Hörrni, jag vet var ni kan hitta en Lombax. Hon är en kämpe. Efter en Lombax var vi oroliga för dig. Och nästa ögonblick är du här och räddar oss. Vänta, var är de andra? Tja, några Morrisar sitter fast i röran där borta. Det är ingen susning om det. Bara att den blir större och större. Och det där och nya grannen där uppe gör att det inte känns så bra. Bara lugn. Jag tar hand om det. Åh, ni ska få något att göra under tiden. Fick den på Circus. Äntligen kan Morris fixa skeppet hon jobbar på. Circus? Åh, piraterna ställer väl inte till med problem? Bara lite. Ge den till Morris själv när du har fått ut henne ur röran där borta. Håll dig borta, jag fattar. Få
Får jag ta en titt? Jag har en viss erfarenhet av dimensionella anomalier. Ja, visst. God dag! Välkommen! Hur tog du dig in här? Var mer exakt är här? Åh, vet du inte det? Inte jag heller. Det verkar vara ett tomrum mellan dimensioner. Det är nog lugnt. Eller en växande entropisk spricka som förvandlar universum till en formlös soppa. Det visar sig. Åh, kära någon. Jo, jag heter Clank. Och jag hjälper gärna till. Just det, ja, Clank! Jag är en allvetande kosmisk profet i interdimensionella sektorn 2255 fas Omega. Men kalla mig Gary. Då ska vi se. Clank, gammal krigsbot, Lombaxens partner, hyllad jätte. Kul för dig. Åh, vän med min far. Där ser man. Din far? Du kan vara den jag har väntat på. Vill du hjälpa mig fixa dimensionerna? Vet du hur man fixar dimensionerna? Och var kommer alla dessa kopior av mig ifrån? Med dina möjligheter. Nyckeln till att reparera den här anomalin. Men börja med att plocka upp det här klotet. Det här är ett lyftklot. Det minskar gravitationen för alla föremål det nuddar. Det verkar vara dina möjligheter som förhindrar att en anomali kollapsar. De ser ut precis som du för att det är så du tolkar dimensionalitet. Men som du ser är de vilse. Styr dem mot metaterminalen framför oss för att börja reparera anomalin. Om du tar dig in i metaterminalen är du ett steg närmare och fixar den här dimensionella anomalin. Jag känner att saker äntligen börjar falla på plats. Dimensionellt talat menar jag. Ett fartklot! Det kommer snabba på saker och ting. Lite extra fart genom processen kort med den där barriären. Går du också på Sargasso, Gary? Nej, på Savali faktiskt. Jag har studerat i arkiven. Den största samlingen med dimensionell kunskap jag någonsin sett. Gravitation på begäran. Den där anordningen kanske kan omdirigera mina möjligheter. Det måste finnas ett sätt att aktivera den. Strålande! Du verkar ha naturlig fallenhet för det här, Clank. Jag är försiktigt optimistisk. Jag känner att jag lär mig någonting genom de här pusslen. Men jag kan inte förklara vad det är. Orden kommer komma till dig när du...
Nu kan du leda dina möjligheter till den sista metaterminalen. Oj, jag vill inte stressa dig, men det är mycket som hänger på det här. Då menar jag mycket. Om jag fixar den här anomalin, kommer du att reparera all skada som har gjorts i den här dimensionen? Åh nej! Anomalierna sprider sig för det. En dimensionell kataklysm kommer tyvärr att inträffa. Och vår enda chans att stoppa den är med samma sak som orsakade den. Dimensionator? Precis! Men om du kan lära dig om dimensionalitet genom att reparera anomalier, då tror jag att du snart kan bli för att rädda oss alla. Bra! Jag undrar... Ja, verkligen kommer du kunna lösa allt det här. Vad får du att säga det? Det var länge sedan jag var en hjälte. Efter allt det som har hänt med dimensionatorn måste jag säga att jag är orolig. När jag befinner mig i en pressad situation, vilket det är nästan hela tiden, har jag märkt att det är bäst att ta ett steg i taget. Fokusera på det som är framför dig. Du! Jag vill inte avbryta dig, men jag tror att det finns fler klot att hitta. Dags för nästa växel. Utforska området lite mer för att hitta fler klot. Sen sa jag, du Morris och Morris bör gömma läsken innan Morris dyker upp. Wow, du räddar dem. Hur bar ni åt? Jag vet inte riktigt. Riffet, hur är läget? Kolla vem det är.
Du anar inte vilken dag det har varit. Trippen till Nefarious City gick helt åt skogen. Jag kraschar mitt skepp och jag... Aha! Men det överlåter du åt gamla Morris, ser du. Ja, om du nu har med dig den där delen jag bad om. Snart är hon i toppskick igen. Jag måste bara sänka bron. Sen tar jag med dig till mitt gömställe. Vad ska vi göra där? Det får du veta tids nog. Det är svårt att fatta vinkeln. Slå dem om och om igen med den nya ricochetten. Ricochetten. Håll in skjutknappen för att skjuta mot dina hjälplösa fiender. Och sen dyker den plötsligt upp bredvid dem. Sen då? Jo, tryck på skjutknappen för att skjuta igen och igen och igen. Du verkar ha tillräckligt för den där skönheten. Du har redan uppgraderat den där, dum snut. Uppgradering är redo. Är du? Tråkigt att se dig gå, Sockertum. Nästa stopp, gömställe. Jag måste bara hissa ner bron på mig. Fast du har nog med ammunition. Du är en envis grymtare också. Inga fler fiender än jag. Hjälpen. Jag tar mig dit på något sätt. Låt mig gissa. Jag kan använda min handskfri på revprylar. Ditt revkul, ja. Prova att sikta på revan. Wow! Det där var kul! Oh!
katapulten? Det har jag. Kanske får ångra det här. Men vad sägs? Vad menar du? Härligt! Dags för min ärkefiende. Morrisarnas trycklås. Det verkar som att man måste aktivera låsen snabbt. Ja, Morrisar är lite lustiga. Det verkar som att man måste aktivera låsen snabbt. Ja, Morrisar är lite lustiga.
verkar som att man måste aktivera låsen snabbt. Ja, Morris är lite lustig. Som att man måste aktivera låsen snabbt. Ja, Morris är lite lustiga. Att man måste aktivera låsen snabbt. Ja, Morris är lite lustiga. Det verkar som att man måste aktivera låsen snabbt. Ja, Morris är lite lustiga. Dags att ta reda på sanningen om det. Om jag bara kunde prata med Ratchet. Hem, du var hem. Men varför litar du inte på mig? Jag är bara inte så förtjust i robotar. I synnerhet inte när de sliter min galax i stycken. Det gör jag inte. Jag försökte hjälpa Ratchet att hitta de andra lombaxerna. Sanningen kommer fram snart nog. När jag scannat dig och infobotten jag hittade i Nefarius City. Det här är extremt onödigt. Som det var. Just vad jag har sagt. Många gånger. Din Nefarius, han ser precis ut som min. Lika ond också. Och den där Lombaxen. Jag vet att det kanske låter knäppt, men... Du tror han är din dimensionella motpart. Eller något. Du, vad som än händer, så fixar vi det. Vi? Trodde inte du var så... förtjust i robotar. Inte allihop, bara de flesta. Du vet, som kejsaren, hans dumma hov, pirater. Ja, jag inser också ironin. Åh, jag ber om ursäkt. Det var inte meningen att... Ber du om ursäkt? Efter att jag precis tittade in i din hjärndagbokspryl? Jag kommer!
flygstabilisator borde sitta på ryggen. Om jag kan ta mig upp dit och skada den kan jag besegra den. Räddade mig. Tackar. Ja, vi har fortfarande saker att göra. Vi borde kolla om Morrison har lagat skeppet. Förresten, vad sägs om att jag fixar en signalförstärkare till din kom-enhet? Det skulle vara förträckligt. Inte lika spännande som det vi lär hitta i infobotten, men nästan. Skeppet! Skeppet är redo och väntar på dig! Du lagar, Morris. Tack. Redo att åka? Absolut. Morris kom fram till mig och började ställa frågor om och vad står det? Phantom, Moidoy, Kapten Quantum, Klatschki. Jag! Lyssning alla! Jag lägger ut kejsarens anfallsplan på nätet. Kom igen! Nu fixar vi kominheten. Vi har en dimension att rädda innan kejsaren hittar oss mer.
Vad tänker du på? Kom igen, ut med det. Jag känner mig delvis ansvarig för det här. Det kanske är på grund av mig dimensionerna kollapsar och Ratchet och jag är åtskilda. Åh, ja. Men du, din kominhet är snart fixad, så det är alltid något. Visst.